Ja. Så. Stämde det nu 17-21? Eller gjorde det? Ja. Då kör menar vi du att vi skulle sjunga för honom, eller? Nej. Nej. Det är inte vi ska göra. Vi skulle bara peka finger och säga du är gammal. Ja, precis. Ja. Mm. Det är krämporna som kommer. Hä? Nej! Jag gillar också. Vad? Okej. Ni är inte riktigt döda än. Fan, är jag inte inne på tempel? Jo, det är väl. Ser jag inte dig. Men vad fan? Åh, trött jag blir. Ni har klarat en natt här i alla fall. Utan några... ni har hört någon lite saker som smygit runt omkring här, men... tja... Det har ett hyggligt lugnt i alla fall. Harald mår fortfarande lite tjuvtjockt. Då gör vi så här då. Står man lugnt? Har vi har sovit, eller? Ja. Ja. Färdig, men sidan innehåller fel. Jaha. Okej. Okay. Får du 6 poäng tillbaka. Woho. And there was much rejoicing. Behöver du ännu mer? Ja, nu är jag uppe i 11 av 32. Det ska ta en stund. Då får du 9 till då. Sen får du... Sen vill jag faktiskt spara lite poäng till dagens verkliga strapatser. 20 poäng, det är nästan som att du vore level 1 igen. Åh, vilken nostalgi. Ja. Jag har 11 hit points. Du får flötta lite med gnomen också. Så kanske hon kan kasta några spets på dig. Han drog ut mig mitt bland fiender sist. Han får flörta rejält. Kommer du ofta hit? På fingret. Jag har nej, du får väl en liten då. Ja, det märker jag. 9 får du. Den var rätt. Den. Om inget annat så är han ju köttskölden. Jag menar, tänk. Fan, det börjar lika något här. Okay. Magic Stone kanske, eller? Nej. Nu ska vi se. Oh. Nu är man ju nästan som ny här. Ja. Okej, vad är de där kräken? Nej. Nej! Skulle aldrig helat upp på dem. Harald börjar gå bort och slita och driva i karden när ni har byggt här framför dörren. Eller? Nej. Nej. Va? Jag bara, vad har jag för spel? Ska jag gräva ner honom? En smal fråga för synt jag har. Vad har vi för plan? Kill them all. Mm. Eller var ni inte ner någon källare här eller hur var det? Jo. Jag äter äppel och blänger argt på Harald. Eftersom jag inte överhuvudtaget ser vad vi håller på med eller någonting. Håller på att installera Windows Explorer 11. Och den misslyckas. Använd Firefox. Använd Chrome. Eller Chrome. Varför vill den inte det? Internet Explorers enda uppgift är ju att hämta hem Firefox eller Chrome. Ja, det är det enda man har det till. Ungefär 5 minuter. Fylla i Försäkringskassans... Just det. Det är sant. Hur fan gjorde man det här nu då? Försäkringskassan.se / W och sen mellanslag och namnet vill skicka till. Skicka en hemlighet nu igen. Så, vad är dagens planer? Ni kom in lite... Okej. Okay. Vi hade mer undersöka här under borgen i alla fall. Var har ni varit? Ja, vi är nere i den här lilla hemliga gången här borta. Och nere har brötat med zombies och annat och en ogre och annat oknytt. Jaha. Vann ni? Ska det vara bra?
Ja, ogrerna var hur det som helst. Zombiesarna var lite besvärligare, men Harald tog hand om de flesta av dem. Mm. Ja, han fixar. Det var visserligen hans fel att vi bröt dem till att börja med, men han fixade det i alla fall. Ja, det är mer än man kan säga om att han gjorde sen. Och på andra sidan dörren har vi ändå de här ödlarna som stryker omkring, så vi kan lika gärna prova med. Jag tror det fanns en utgång här från källaren i vilket fall. Ja, det är nog. Vi har ju inte tittat överallt på hela utgången heller. Det fanns en uppgång, så. Ursäkta min snurrighet, men vad är det vi... Vad har vi här att göra? Vad menar du? Ja, vad är liksom vitsen med att vi är här? Ska vi hämta något? Ska vi hitta något? Vi ska leta efter guld. Står ja. Inte frågan. Och ännu bättre saker som XP. I dungeon, det är klart det måste undersökas. Guld. Till exempel. Tänk vilka... Om det kan vidas magiska artefakter eller annat. Hade ni tänkt att vi skulle betala tillbaka den där handelsmannen som är död eller vadå? Vem? Ja, han som vi flyr ifrån, eller han som gjorde att vi behövde fly. Mm. Eller varför behöver vi guldet? Men guld behöver man ju till allt. Köpa saker. Mm. Shoe shopping. Skit i det då, förbannade helvete. Ja, jag ska gå hem. Firefox, jag har det någonstans. Okej, men vi säger så här då. Åt vilket håll finns det mest guld? Där det är ett stort S. Ja, då går vi där. Okej. Jag kopierar era figurer. Jag har förstått vitsen med spelet, äntligen. Och flyttar er till nästa ställe. Sen blev allt svart. Ja. Eller något. Jag vet. Ja, det var inte så centrerat, Anneli. Nej, jag misstänker det, för jag såg något grått i kanten. Det är med helt annat skit också. Vad döda zombies här. Välkomna till Haralds ruv. Vad har sagt det? Det blir snart ljust igen. Jag vill inte öppna en ny flik. Helvetes jävla parren. Har vi fortfarande ett ruttnande lik från en ogre? Ja. Jag tänkte säga, det är ett stort lik där. Stor hög med skit. I did that, mostly. Solo XP. Joho. Och här borta lalala, har vi... städer fäng- honom lite där bara. Har vi fängelsehålla som inte innehåller några fångar längre. Här inne är det skräp. Nej, ja, nej, men första lilla rummet som vi kom ner i, det är en lönndör till vänster när man kommer uppifrån. Ja. Har du missat det? Nej, men där inne var ju ogen, eller? Nej, det var den är inte hög. Mitt emot där är den dör till. Här? Var någonstans? Kan du pinga? Eller vet du? Nej, jag kan inte det. Den har vi inte undersökt faktiskt. Jag har glömt bort fanns. Är den dörr där? Det skulle vi kunna kolla istället. Det är en dörr där. Men, nu får jag bara göra lite uppmärksamma på att ni har ju inte varit här. Här är en öppning. Nej, men eftersom Dungeon Master uppenbarligen vill att vi ska gå dit så går vi inte dit. Nej, det är skönt. Jättebra. Härligt. Nej, då. Jag hänger med. Bra. Ja. Gå du först. Data, jävel. Det är bara frågan om vi kan se den lönndörren då. Eller om det bara var... Ja, alltså... Ni spenderade ju väldigt lång tid där. För att upptäcka de här dörrarna. Så att ni vet ju var den finns. Så att det är inte så svårt. Ni har identifierat var man öppnar den. Det finns en sten som är lös. Som man trycker in vid sidan. Och så här. Så att det är inget konstigt så. Ni gjorde så att säga en take 20. Per automatik. Tills ni stod där och glodde tills ni såg den. Då frågar Harald, ska vi öppna den där dörren? Ja, du är bra att öppna dörrar, gör det du. Okej, då gör jag det.
Jag backar lite. Det står i rummet intill här. Okej. Den bör vi försöka få igång. Den kanske. En korridor. Inte en korridor, hörni. Vi tar bara sin. Ja. Men inte än väl? Nej. Har vi någon tjuv eller något? Någon som är bra på att upptäcka fällor och sånt? Ja. Tjuv, jag är präst. Vet inte. Tjuv, nej, men jag är rätt händig. Du kan väl bara komma hit och vara lite händig, tycker jag. Vad ska han göra, tycker du? Jag tycker att han ska kolla så att det inte är något jävelskap i den här korridoren. Tänker Gorm göra det? Ja, han gör det. Han gör det. Jag slår helt enkelt då. Slår du åt mig? Jag har en jävla hopp av plus på det. Har du totalt bonus på vad har du först i mind bonus 0? Ja, mind och ja, och subterfuge har 9. 9 tror jag. Jag har ju det, ja. Yes. Du du stiger försiktigt in i korridoren och spanar på väggarna och golvet och trappan här framme. Men du kan inte se några spår av fällor av något slag eller någonting som skulle kunna vara farligt här. Inte uppenbart i alla fall. Ah, korridoren verkar dock vara använd från och till. Så att folk har passerat här. En lampa där. Ja, det är en fackla faktiskt som brinner. Ja. Nej, säger Harald. Då är det väl fritt fram då. Ja, det kan inte vara så farligt, så jag. Fackla, ja. Jag har ju min bullseye-lampa och lyser med. Kort och regelteknisk fråga. Är det som i vanliga Dungeons & Dragons att du måste vara rogue för att överhuvudtaget kunna upptäcka något? Nej, det här är 3.5-regler i botten och det betyder att alla kan försöka och slå. Och det är bara subterfuge helt enkelt? Subterfuge plus mind bonus. Subterfuge plus mind. Jag får väl också ögonen öppna. Jag flyttar fram Gorm här bara, men det betyder inte att han springer fram. Utan jag bara flyttar med honom. Jag kan säga Harald är misslyckas i alla fall. Ifall det finns något. Harald fick lite ont i huvudet. Ja. Oj! Hoppla! Du ser allt. Ja, då behöver jag inte slå, höll jag på så här. Du gör så att min 20 för dagen. Det är bra. Ja, jag måste ju också bara för att... Påminner mig att göra ett... I see everything. I can see through time. Okej, okay, titta lite längre ner i korridoren. Du såg också den, ja. Starkt jobbat. Så subtilt av dig. Jag hittar inte suddgubbet. Och markerar och idéer. Stackars Gorm. Han blir nästan rollad. Men! Jag känner motvilja att varför det går mer.
Mitt på gom också. You bastard, säger man då. En bastard. Är det inte jag som har gett mig den här färgen? Nej. Vänta, stopp lite. Jag tycker att det ser något suspekt lite längre fram i korridoren. Ja, det ser ut som en snopp. Nej, det ser ut som något sånt spår. Jag kastades kastade sten i mitten på korridoren och ser om det händer någonting. Nej. Stenen åker iväg och klattrar över stengolvet, men du får ingen effekt av något slag. Nu ska vi se vad vi kan hitta på. Jag smyger ju helt enkelt då. Neråt, lite försiktigt och undersöker. Ja. Vad tittar du specifikt för efter? Ja, dels fällor och andra konstigheter och sen varelser i alla modegenren och storlekar. Ja, du kan slå en Subterfuge plus Mind bonus. Ja, tack för den. Just det, plus Mind då. Sub plus Mind. Pekar du ut mer exakt, Fredde, vad du... Ja, jag pekar på behörigt avstånd. Okej. Okay. Liksom där. Det är ungefär som jag har markerat nu. En svart linje. Ser ni spår i golvet precis som att det har kanske någonting som har åkt ner uppifrån. Okej. Okay. Då undersöker jag ju då naturligtvis genast uppåt också. Jag står helt still och gör ingenting och bara lyser, tittar och kollar och kollar och kollar. Jag tar all putter i. Kunde man tänka sig? Stå och titta där. Ja. Du kan inte lägga märke till någonting uppe i taket eller någonting, eller på väggarna faktiskt. Men det är någonting som har åkt ner här i alla fall, i dammet eller? Ja, och du ser liksom lite märken, precis som det är någonting som har slagit ner. Spetsar med jämna mellanrum, eller liksom märken med jämna mellanrum. Det är inte en linje i sig, utan det är flera märken i golvet i en linje. Du undersöker golvet om det är några sådana här tryckplattor eller någonting. Du känner på golvet om det verkar väldigt stabilt och solitt. Ja. Oh, tänker jag då. Det är märkligt. Jag går väl vidare då helt enkelt. Ja. Va? Du släpper knuffar dig. Jag väntar här och ser om man överlever. Ja, nej, det verkar faktiskt gå bra. Och undersöker och tittar och myser och lyser och har mig. Stanna och ta ett äppel. Exakt, Mundo. Ja, korridoren vinglar iväg. Viker av här borta. Och likadant här. Verkar försvinna ner här bakom en krök. Okej, höger eller vänster, så jag då? Allt till vänster. Vänster. Precis. Det är vänster. Jag fortsätter. Jag vill att när ni passerar den här punkten där, vill jag att ni slår varsin Subterfuge plus Mind bonus igen.
Vad händer om man vägrar passera punkten? Ja, du står kvar. Vad fan? Kan du bara slå 20 eller? Min har fastnat. Jag vill inte vara klagar på det, men nej, nej. Min är lika illa som förra veckan. Ja, min med. Du borde vara för odugliga det gäller. Ja. Gorm och Andoros. Ni lägger märke till att... jag ska försöka klicka här utan att... Här uppe. Den väggen här. Det är någonting här. Ja. Den ser lite udda ut. Det är någonting här. Okej. Det är så... Jag stannar de andra då och sen undersöker jag saken. Mm. Det är en dörr som det står inte hemlig gång på. Ja, ungefär så. Gå in här, inga skatter. Du är rätt säker på att det är en dörr här och det är Andros också. Ah. Ja, vi skulle ju gå vänster så då får vi titta på den då. Mm. Undersöka om det går att öppna. Du misstänker att det är enkelt. Ni misstänker att det är det bara knuffa på dörren. Ja då, jag puttar lite på den. Ja. Ta Haralds ficka. Vi tittar in. Det är som ett litet rum. Där borta är en vinsch. Ah, det är nog den som sköter det där som åker ner då antagligen. Jag går in och spanar på det hela. Ja. Bäst att hålla sig ifrån det stället. Den är då ganska så väl, alltså välskött i gott skick. Nyoljad. Ja, kan ha varit använt. Oh. Jonas behöver kissa så han går iväg och kissar. Ja, jag undersöker rummet lite grann sådär. Ja. Det har nog varit använt under den senare tiden, men inte väldigt frekvent kan du väl säga. Alltså det är spår i dammet och så här som leder fram till vinschen och det ligger liksom ingen damm så där på vinschen, men det är inte så där väldigt frekvent använt. Nej. Ja. Searcha lite. Mm. Ja, du kollar runt. Det finns tyvärr inte så mycket mer att hitta här. En vinsch. En vinsch. Ah, ja, vi går vidare. Okej. Okay. Skulle det gå att kila fast en sten i den här vinschen så att den inte går att utlösa fullt så lätt? Absolut. Det kan du göra. Då gör jag det, för jag är inte så sugen på att bli fast inlåst i det här koronan. Det... Om någon skulle hitta bakhåll för oss. Du hittar, alltså det finns lite lösa stenar och skräp här ute så att... Jag saboterar den. Ja. Kyla fast hål. Kyla fast. Nej, jag misstänker att ni fortsätter längs med korridoren. Ja, jag går och spanar och har mig. Håll mig bakom. Har den. Jag vet inte vad som grejer här fanns. Sticky, sticky. Tittar runt hörnet försiktigt. Och lyser. Mm. Gången öppnar upp sig. Det verkar vara ett stort rum här. Jag stannar precis innan rummet och lyser. Ja, det är lite upplyst här inne så att det ni ser är... följande. Ah. Häftklump. Ja, jag går ju in, tittar i taket extra noga efter sådana här blobbar och efter på golvet efter fällor. Ja. Jag har en korridor som fortsätter här uppe. Okej. Okay. Och så ser ni framför så ser ni tre stycken dörrar in i tre stycken korridorer. Åh, den gameshow skulle ju ha maskerader på oss. Vem tar vem? Bachelor number Harald. Jonas Gardell. Varsågoda, mina herrar och damer, att slå ett litet slag så fort jag får upp rätt fila. Är det någonting? Spottiden? Nej, subterfuge plus mind. Det är inte spottiden, men däremot är det lyssnarslag.
Men det är samma, slag, höll jag på. Ja, jag slog inte 20 den här gången. Två in. Oh, jag slog så mycket som 7 den här gången. Harald? Yay! Han är döv. Han Harald Robert högg ut. Ja, i... hör lite liksom hur en liten vind drar genom korridorerna bakom er. Vilket betyder att antagligen finns en öppning åt andra hållet. Kanske. Någon som öppnar dörren bakom oss. Kan det vara? Där uppe. Det är de där Haralds polare som kommer. Jag tror inte att... Menar du ödena? Ja. Jag tror inte riktigt att de är så bra på att öppna dörrar. Tekniskt avancerade. Säg inte det. De kanske fick hjälp av någon som släppte in dem. Kan du också. Ja, allt kanske ordnade så att de släpptes in där uppe när vi gick ner. Kanske skulle spärrat gången efter oss. När vi inte kände. Just det. Ja. Ja. Vi kanske skulle... Too late. Skulle sätta upp ett litet... en liten försvarsposition eller någon spanare. Ni hör ett högt stridsrop ifrån norr. Och jag vill ha initiativ. Åh, oh, goddammit. Vad fan? In! Nej! Yay! Jo! Det är tredje tvåan på raken. Det här är lysande. Vad var det? Det var bara D20 plus. Dex. Dex bonus. Dex bonus som jag har så mycket av. Just det, precis. Oj då. Jag älskar såg jag bättre initiativ än Rogan. Vem av er har mest har högst dex? Yvonne har eller mig? Ja. Ja, jag har 10. Jag har plus 5. Ja. Det kanske märktes på slaget. Ja, ska vi se. Då ska vi se. Vad är ni? Där är det. Hur är jag edex? Nej, plus så. Slå här. Vilken tar du? Ta den då. Hallå? Yes. Det går bra det här. Okej. Då ska vi göra så här. Monokrom. Nej, vi är tillbaka på 80-talet. Vad händer nu? Det är CP-filter. Ja, jag Five-old var en radiusen på den. Han ville ta en liten selfie. Ja. Nej, men det var auran som jag tänker dra igång. Bah, sen så kommer stora lufsande typer emot dig. Men först och främst så är det Topsy, för du är först. Ja, jag lägger en liten aura. Varsågod. Eller ja, Shield of Faith. Mm. Och så den kommer ju ge lite bonus, eller hur? Ja, plus 2 AC. Ja. Oj, oj, oj. Får ni hjälpa varandra att komma ihåg det. Jag skriver det i namnet. Och det är 2 minuter. Ja, 2 minuter, ja. Det står bara aura. Hur lång räckvidd är på auran där?
Vad står det i? Ska se. Shield of Faith. Står aura. Jag ska se om man kan klicka på dem också. Där står det touch. Det står ingenting om aura där. Creature touched. Vad bra. The spell creates a shimmering magical field around the touch creature that averts attack. The spell grants a plus 2 deflection bonus to AC every 6 levels. Ja, så det är inte någonting som påverkar alla. Alltså det är ingen aura utan det är en personal. Jag hade ju tänkt mig att den skulle påverka alla. Men lägg en target the creature touched. Ta en blessing då istället. Eller bless. Ja, då kör vi en bless istället. Då glömmer vi den där plus AC. Vad gör den då? Då har ni istället plus en på attack rolls. Ah. Och den är within 50 feet så att det är definitivt hela området. Och det är 2 minuter då? 1 minut per level, ja. Där är 50 fot. Ja, så det är hela rummet. Hur mycket plus har det du var? 1. Plus 1 på attack. Yep. Ja, attack och saving throws. Mot fear, if, om det skulle vara så. Ja, just det. Mind checks against fear. Okej. Okay. Men den kostade lika mycket, så jag har dragit rätt magic points i alla fall. Ja. Kom ihåg att tänka på nu då också att för er som har medium armo så har ni 4 rutor att röra er. Och ni som har lägre än medium armo har 6 rutor att röra er. Chainshirt är medium, va? Chainshirt är medium. Det är egentligen studded leather och leather. Så, vad heter det? Light. The light. Ja. Du har medium. Eller ingen armor alls, till exempel. Woho! I'm squishy. Winner. Så! Det var topp 10. Andros. Yes. Ja, vad ska jag hitta på? Spring åt handen. Fly? Nej, Run away! Jag kan inte höra vad det verkar vara. Det verkar Leroy vara Jenkins! vad det verkar vara? Jag lät det som. Det är någon form av goblinoid varelse. Nej, yeah, gud. Nu ska vi se. Ja, en mage armor kanske får påpassa i alla fall. Så om han avvakta sen. Så jag kastar väl en mage armor på mig själv. Japp. Gorm. En, två, tre, fyra och där. Och sen så... Nej. Backa in i korridoren istället för helvete. Bakom. Jaså? Det är klart, då får du minus nu i alla fall. Gör så där. Står du står. Jag skjuter det. Ja, absolut. Med den enkla förutsättningen att alla som är här nere är illacka. Ja, de såg inte väldigt snälla ut när du ser dem nu. Och de verkar inte vara direkt vänligt inställda. De har inte med sig till och kakor. Stridstjut. Så jag skjuter med armbåst. Ja. Nej. Tjong! Nu börjar jag slå riktigt igen. Ja. Skäktan studsar in i korridoren men träffar ingenting. Du tror dig kunna se att det är fler gestalt i korridoren bakom de här 2 stycken. Det är några där bakom. Jag kanske ska springa åt andra hållet sen. Harald? Ni kan gå igenom varandras rutor utan problem. Ja, så liten som jag kan han gå över. Hoppa på det som en gumba. Ja, så gränsla. Jag stannar där. Ja. Jonas. Förlåt mig, inte alls. Det är jag först. Vad har de för armor? De är leder. 1, 2, 3,
Bug beers. 5, 6, japp. Ska bara släppa fram lite annat här också. Fula ni. Friendship. Beginning of a beautiful friendship. 5, 6. Ooh. Attack! Tre stycken börjar vifta mot Harald. Oh dear. Here we go again. Det var inte mitt fel den här gången i alla fall. Nej. Oj. Första attacken. Missa. Andra attacken. Träffa. Tredje attacken. Träffa. +5. Vad är det här för ninjor? Jag tror vi har gått åt fel håll i dungeon, men vi skulle nog gå åt andra hållet. Det var lika jävla ödlejävla, var lika jävla. Oj, förlåt. Den får du. Det ska vara +2 på den, så 3 poäng skada. Och här kommer nästa. Hoppla! 13 då. Ja. Nu är det Jonas. Hilfe! Japp. Du hör ett mumlande bakom dig. Och känna, nu jävla, nu kan du nog ta lite mer stryk. Eller kanske undvika lite mer stryk. +2 AC i en minut. 2 minuter. Tack. Se om vi överlever 2 minuter. Ja, Topsy. Ja. Så jag hittar på då. Jag kör en liten heal på Harald, tror jag. Okej. Okay. Måste gå bredvid honom. Fram. Då måste jag gå fram. Får jag göra det då? En touch. Peter har en lång pil. Ja, men vad fantastiskt, vad bra jag... Well spent! Mm. Kändes bra. Tur att ha signature. Nu hör vi hur det laddas bort i korridoren, för nu kommer en sleep ifrån Andros. Va? Tror du det? Jag gissar på att de här är lite starkare. Så jag kan bara påverka 4 hit dice. Vi får se hur många kan påverka. Han överraskar alla med en fireball. Ja! Yes, he is useful. Som är en third level spell som inte ens kan kasta ännu. Det är jättebra. Ja, precis. Nej, du sa fel på 2 ord. Bara boof! Så är det. Det är så enkelt. Wild magic. Hoppsan. Skit. Om det är en ranged touch attack så måste du väl lyckas med en ranged attack, va? Också. Ja, det stämmer bra. Okay. Det du gör är en magisk attack, så att säga. Mm. Så du... Vi börjar med en sleep i alla fall och se om det funkar. Det är +1 också. För... Ja. Alltså det är bara +1 på attacker. Det påverkar inte deras saving throws. Så. Det är DC-15 på dem. Så. Ja, jag tänkte ifall du skulle göra en ranged. Ja, frågan vilken jag ska påverka först. Ska jag ta dem som närmaste Harald först? Ja, det får du... Ja, vi tar den där som första target och sen... Det är i mitten där, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Och då skulle jag slå en save. Save DC-15, ja. Save DC-15. Mind. Will save alltså. Will save, ja. Mind bonus. Det lär ju inte de ha någon mind bonus, det tror inte jag. En bugbear! Nej, men då får de lägga upp till sin level. Och då får ni se den. Mm.
Han är koma. Johnny, level 3 ska inte påverka mer än en i alla fall. Så, men, ja. Så får det vara. Igen. Oh. Snark. Ja, det var min tur. Ja. Gorm. Det är jag igen, va? Mm. George! Nej. Jag vet inte riktigt, jag backar dit. Ja. Kamouflera mig till en tunna så jag inte syns. Ja, okej. Nej, jag skjuter. Diablo, vi slår sönder alla tunnor. I'm shooting at Magvir number 2. Number 2? That's okay. Ah, 19? Das ist ein Treffe. Bitte. Då blir det en sådan här. 5 poäng. Ja. Jag nöter på han lite. Svupp. Okej. Okay. Tur nästan. Harald. Ja, jag slår väl till nummer 2 också då. Tjoflej. Glöm inte att ni har plus 1. Ja, så 27. Men då får han 9 pinnar i skada då. Ja. Brösen. Ja, först så fick han en skäkta i örat och nu högg du av det andra örat. Och en bit av hans axel också. Han är inte glad över det. Now he's all mad. Oh no. Fuling. Ja. 1, 2, 3. Varsågod frislag från alla som står i närheten av honom. Okej. Okay. Varsågod, jag får du ditt as. Någon som går. Det träffar jag. Ta poäng. Kan jag anfalla runt hörnet? Nej, ja då. Du kan använda diagonalt så att det är bra. Nej men, nu blir det fel. Jag tror inte träffar det. Du träffar det. Oh. Men gudas skymning. Så vi ser, har Jonas, har du slagit? Jag har inte gjort någonting än. Nej, varsågod. Undersöker huruvida det är något barn som är vaket här. Aha, okej. Okay. Men jag försöker ta och kasta upp Harald lite. Ja, men du har en frislag här på marken som kommer i närheten av dig. Okej. Okay. Vi spar den, den är plus 9 till nästa, när du din tur. Varsågod, det är en träff. 8. Topp 7. Det är oss. Avsluta den. Finish it. Ska vi se. Oj då. Det var ingen särskilt bra avancemang från den sidan. Nej. Ja. Det är precis. Är det likadant? Samtidigt. Ja. 5, 6, han går dit. Han gör ingenting i rundan. Så, däremot så har vi alltså lite andra attacker här. Är det bara en sån här gratis attack eller? Jag tänkte Bugbear 4 som kom där eller? Nej, den passerar in precis. Däremot hade den passerat förbi. Så hade det varit en gratis attack. Men den får ställa sig i en hotad ruta så att säga. Men den får inte passera en hotad ruta. Men den passerade in... nu fick ni allihop det egentligen. Egentligen så kommer den in i en ruta för exempelvis Tops, Jonas och Andros. Men Harald är det egentligen den som bara skulle haft det. Men ni fick allihop för att han knevade in där för att jag är snäll helt enkelt. Yay! Ja. Normalt sett så skulle han ha stannat där och där hade det inte blivit någon extra slag. Men eftersom man passerar in i den rutan så får man då ett frislag. Okej, men Bugbear nummer 4 vill försöka swinga till Topsy här. Ska vi se om han hade den. Träffa AC 16. Nej. Nej. Sen har vi då
En, två. Två stycken attacker på Harald. Första, AC inte alls. Och andra, Armor Class inte heller. Nu kan du dunka in den här extra 9 poäng. Eller har Harald redan räknat upp dem? Nej, men jag gör det nu. Ja. Och då är vi tillbaka till Topsy. De tittar upp på en bugbear. Topsy är och tar hand om kräksjuka barn här. Så att hon viftar till den här som viftade mot henne. Bugbear 4. Tyvärr en 12 kommer upp till så att. Mm. Ja, behöver lite högre än det. Andros. Ja, ska vi se. Ska vi se här. Får hon flytta sig efter hon har slagit förresten eller? Ja. Ja, men eftersom hon går ifrån en hotad ruta så behöver hon göra en tumble för att undvika att bli träffad. Då gör hon inte det. Jag ska väl, jag kan väl köra vidare på en till slip i alla fall. Jag tycker den där nere som hotar archen inte är så trevlig, så vi kan köra en slip på den där då. Ja. Han drösar ihop. Och gå om du ser hur den här bugbären lägger sig ner och börjar sova och sutta på tummen. Så då. Dra en lättnad suck och sikta in mig på bugbären nummer 4. Ja. Om det är jag. Ja, det är du nu. Sikta till mig och så skjuter jag på. Jag skjuter på han. Nej, du skjuter på han i allra högsta grad. Skada. Nej. Frink. Yeah. Siktade för noga. Ja, siktade riktigt, riktigt länge. Men det är så stort hon. Ja, precis. Tung, så, Harald. Jag fortsätter banka på nummer 2 rakt framför mig där. Ja. Ja, det är där en träff. Inte han. Inte han? Nej, han som har rakt fram, alltså, vad ska man säga, öster om mig då. Han. Han som jag bankat på innan. Ah, varsågod. Alltså, men då bankar jag på nummer 4 också. Ja, varsågod. Oj då. Hoppla! 10 points goes to number 4. Det är fortfarande dem. De tja, vad gör de egentligen? Det där ser så jävla bra för dem. Morale failure. Ja, lite så faktiskt. De börjar försöka backa bakåt. Alla som står i närheten utav de två stycken bugbear som står kvar, varsågod och slå ett frislag. De kommer inte försöka göra en tumble. Så det är Harald och Topsy. För Harald gjorde två stycken då, eller måste han välja en? Den som är där, han får välja en. Topsy klappar på 4:an, det är så fint. Pinnar över 4 kanske till och med. Då har du bara ett val kvar kan jag säga, för att där dök han. Nej. Då tänker jag fula mig om jag kan droppa skölden och dra upp min great club. Klappa till han. Absolut, varsågod. Har du en trästam också? Och så missar du. Ja. Nej!
This was a bad idea. Fuck. Mind me. Ja. Ni kan göra en coup de gras på de här om ni vill. Ja, tack. Splattat. Splatt. Nej, då återgår jag till normalläge sköld. Vanlig kladd. Mm. Nice. Jag misstänker att ni inte Lota. Tänker lägga två fingrar emellan, utan ni förföljer in i det här korridoren. Ja. Ridley! Follow that bugbear! Wacky races. Pay no attention to traps or anything like that. No. Oh yes. Jag försöker ju hela tiden kolla efter det. Ja, ja. Du försöker. Överigen. Ja. Ja. Clerics får tacka för sig ikväll. Okej. Okay. Är de uppe och mår jättedåligt nu igen, eller? Yes. Okay. Grattis. Mm. Så ni får gärna utnyttja förmågorna vi har. Så. Mm. Okay. Men vi är kvar i spelet, men... Ja. Inte kontaktbar. Hej. Yes. Okay. Tack för ett deltagande. Ja. Så, det var en liten bit som jag hade missat åt bort. Så det är. Ordning och reda. Okej. Okay. Det var dem. Då är vi tillbaka på Andros och Gorm. Jag ser honom där framför, eller? Ja, han står där. Han kommer inte längre än det. Mm. Hur kom jag då? Vi är väl egentligen inte här ändå. Eller jag eller vad. Nu ska vi se, vad var jag? Han drog. Coup de gras. Kom han bara dit? Nej, han är väl här inne. Det har gått två runder. Mm. Så ni alltså ser så här då. Ni kan ju placera er och gå i den ordningen ni vill in i den här korridoren. Okej, men då kanske det är lämpligt att jag går först. Så. Jag är med Harald. För att spana efter fällor. Ja. Och försöka hänga mig i hans ben om man vill gå framåt och inte bör göra det. Jag slår ett slag för fällan. Fällletning här. Ska jag slå ett slag? Nej, jag har slagit. Ah. Men det är lugnt. Här finns inga fällor. Det är lugnt, Harald. Vi tar han. Så. Ja. Okay. Men om vi ska köra enligt ordningen här så är det Topsy först. Topsy. Jag vet inte, hon springer nog inte fram, men hon är nog med oss. Ja. De kan stå lite i bakgrunden, de behöver inte ha några aktiva delar i striden. Mm. I så fall så är det nästa som är spelbar, är Andros. Jag håller min runda och ser vad som händer. Okej. Okay. Gorm. I fire at the bastard. Yes. It was an error feeding your role. Please try again. Okej. Okay. Det är träff. Max gjorde jag på han med. Mycket bra, mycket bra. Harald. En. Två. Tre. Fyra. Ja. Hugg och slag. Take this. Oj. Swish. Ja, det var Swish, ja. Men åh! Det sa oss. Vi satt alldeles upp. Trevligt. Trevligt. Ja. Du höll din action där ändå. Så är det någonting du vill göra i alla fall? Är det inte monster först? Jo. Men jag tänkte vara snäll. Ja, men jag... Eftersom jag får på en stor upp, då kastar jag en sleep on då. Okej. Okay. Här tar vi inga chanser. Nej, nu har du fått upp hål lite i kött. Mm. Nej, han...
Han somnar. Jag slår ihjäl han direkt. Ja. Det är inga problem. You abomination. Aha, så jag springer på en spark på. Okej. Joe Pesci och vad heter? Jag tänker så här, Gandolfini och Joe Pesci kommer in i ett rum. Det är så hard och gråm. Ja. Ja, hej. Ja. Vi vill rota igenom de här äckliga sängarna då. Ja, då gör vi det. Vi lotar väl. Ja. Innan vi kollar dörrarna. Absolut. Ni får lopper, hitta lopper och spetälsk. Mm. Grattis. Ni är död. Ja, mina egna lopper kommer att ha igen dem. De försöker ta sig ombord. Ja, i och för sig. Ni söker igenom kropparna av de där smutsiga bugbears. Och ni hittar 12 G guld på varje. Min. Skriver du Anders? Ja, ska jag ta det? Ja, du är ju notorious guldpublikus. Ja. Guldpublikus är du. Jag kan inte skriva på plattan. Det går inte att redigera. Så det är 12 gånger 6. 12 gånger 6, ja. Mm. 42. 152. Så. En av dem verkar ha någon form utav armband, men som du gärna ser egentligen, nej, det är nog inget armband, det är ett silverhalsband som de han har virat runt armen. Den är värd 450 guld. Oj då. Min. Och det är bara det är bara bandet i sig. För den finns nämligen, den är nämligen insatt med ädelstenar. Och 4 mindre och 1 större. Ska vi se. 4 mindre. Okej. 200. Mm. Ja. Så att lite konstigt skrivet här. Men vi följer de här 4 små mindre ädelstenarna. De är värda 50 guld var. Och det större är värt 100 guld. Så det är ju värt 1100. Nej, vad sa du? 450, 5, 6, 750 guld då? Ja. Min! Det vet ju inte du har. Det är ett inslag. Inslag. Det är värdelös att gå om och ta den. Ja, precis. Nej, han är ja, du skriver väl annars? Titta, han står jättebra. Super 15. Ja, ja, men du vet. Ser du som gör det. Det glimmar så fint. Mm. Jag tar valen ändå, eller? Och nu gör vi det själva. Ni får slåss. Skriv upp det, men skriv hard inom parentes. För jag kan inte skriva på den här plattan. Ja. Så att säga, förhandstingade. Så får vi se vad vi får ihop. Sen fel, vad sa vi? 750? Ja. Jag reserverar den. Mm. Okej. Vi kör lite till. Mm. Det luktar allmänt illa här inne. Jag letar ur igenom allting. Däremot så tror du att de har nog inte bott här så väldigt länge. Faktiskt. Det är liksom inte. Vi kan tänka så här vad en bugbear. Vilken skit och så här som vidare som borde finnas runt omkring dem. Men det är ändå ganska så hyggligt rent här. Så ni tror inte att de har bott i det här rummet så där väst länge? Nej. Jag söker igenom rummet. Mm. Ja, ni hittar de här som djurhudarna och det som de ligger och sover på. Men det finns ingenting mer här inne. Medan han gör det så kastar jag en snabb titt i korridoren här borta bara för att se till att det inte kommer någon bakom oss. Absolut. Och inga lönndörrar heller, jag söker igenom också. Nej, det verkar vara
det verkar vara lugnt. Du kan slå en... Eller jag kan slå och vänta lite. Ska jag bara så. Rull. Mm. Nej, du kan inte se några löndare eller någonting eller något konstigt i det här rummet så sett. Okej. Okay. Då, nej men då går jag väl tillbaka ut här då och sen går jag fram till den och ställer mig och lyssnar. Ja. Varsågod och slå ett lyssnarslag. Substitute for smang. Juthy. Hör du något? Lyssna ja. Ordentligt. Du hör absolut ingenting här inifrån. Ja, men då känner jag väl på dörren och ser om den är öppen. Ja. Dagorna. Öppnar du? Ja, om den är öppen så öppnar jag den försiktigt. Ja. Det är ett litet rum. Tomt. Ja, kollar ju. Jag går ändå in och tittar till det. Ja, just. Lönndörrar. Nej, det är, du letar noggrant men du kan inte se att det finns några lönder eller någonting. Skit, säger jag. Sen går jag fram till den och lyssnar då. Ja. Du lyssnar väldigt noga men du hör absolut ingenting. Precis som med den andra dörren. Jag känner på den dörren också. Mm, den verkar också vara olåst. Skulle du kunna öppna? Där är den. Ja. Du rycker tag i den. Ja. Och det händer absolut ingenting. Däremot så kan ni slå varsitt lyssnarslag. Det var inte så lyckat. Mm, okej, okay. Jag ska slå ett slag här bara. Jag ger det en sån. Varför har vi inte en sån här? Jo, det här är en sån. Så mycket får du. Nej. Ni hör ett... Ska vi se om det är någon som hör någonting förresten? 13, 14... Nej, ni hör inte ett skit. Nej. Ja. Jag har ju fullt upp idag, men jag försöker öppna dörren. Mm, ja visst. Nej, men det fanns ingenting. Du står och håller i en dörr där och du, efter lite stund så rycker du, sliter och drar, får upp den och då ser du en vägg bakom. Aha. Du undersöker jag dörren. Noga. Det är en trädörr. Ja. Men okay. Däremot så lägger du märke till att det finns alltså, det sitter som en kedja i den så att, och som går in, löper in i ett hål. Okej. Okay. Some kind of trap, säger jag. Mm. What did it do? I don't know, but I back away. I'm gonna go check something. Ja, jag går i korridoren. Mm. Och undersöker där, här borta vid vinchen och gallret här. Ja. Du ser att det ligger lite smuts på golvet här borta. Som inte var där tidigare. Mm-hmm. Och när du tittar upp i taket så ser du ett antal järnspetsar sticka ner. Okej, okay, då går jag tillbaka till de andra. I did a good. tack vare mitt geni så är vi inte inlåsta här på grund av din dumhet. Men jag hade ju ändå hittat vinschen så hade du kunnat veva upp skiten igen, eller? Ja, detaljer. Okej, skitsamma. Jag går ner här och lyssnar. Ja. Göra en lång historia kort. Du lyssnar, du hör ingenting, du öppnar dörren och ja. Upptäcker ett litet rum. Ja. Undersöker rum. Ja, ingenting verkar det finnas där inne. Inte ett skit. Inte ett skit. Inte ett jota. Inget av värde överhuvudtaget. Ja, så det här rummet var bara till för att fängsla folk. Ja. Och de hade inte varit här så länge så de har inte hunnit fälla sig fängsla någon. Ja, då kollar vi åt andra hållet då. Ja. Det har inte varit. Mm. Ja, absolut. Har de teleporterat genom väggar?
Stop doing that. I have many power. Bamf. My power is to have every power. Det där ser oroväckande likt ut som ett spindelnät. Jag går och lyser med min lampa och gör samma procedur. Jag tittar och lyser och letar. Ja, absolut. Det där spindelnätet, det är bara dekoration. Jag kände igen modellen från Ikea. Nej, det var väl lugnt faktiskt. Men däremot så skulle jag vilja göra en liten paus här. Och låta er stanna upp. Och på er väg innan ni trampar in i någonting annat nytt äventyrligt jobbigt för er. Så nu är det utdelning. Utav DXP. Oj då. Har ni oturen att vara många idag. Så du har funnit så mycket XP. Bra. Vi fick inget förra gången. Men lite ska ni ha i alla fall. Gjort inget förra gången. Där. How many PZs? 5 har ni då, va? Ja. Jag tycker 3000 var i lagom. Tycker det, ja. Okej, okay, fine, till mig. Jag är inte den som är den, jag kan ta dem allihop. Ja, det kan man ju tycka. Den är ju inte mycket att ge för. Men nej, idag blir det ju inte så här. Hela encountern med bugbears är då en 1500 poängare. Så att ni får 300 XP var. Yay. It's much rejoicing. Inching towards level 4. Kan någon uppdatera mitt character sheet bara om de 300? Jag kan göra det. Och så kan ni få, 100 var där för att ni var så duktiga och klurade ut den här fällan och allting. Fan, då levlar jag. Och vi. Jag, ja vi, du. Så 400 sammanlagt. 400 sammanlagt. Ja, yes. Då levlar jag. Då behöver jag definitivt någon som skriver i character sheet åt mig. Levlar du till level? 3. Okej. Okay. Kommer upp i 3050. Mm. Det är ju bra. Har du inte varit level 3 innan? Nej. Nej, han är bara omåttligt jävla stor och biffig. Okej, okay, jag tänkte det. Det konstigt tänkte jag. Så mycket XP som, eller HP som han har. Jag har slått rätt bra på. Jag är level 3. Jag har 14 HP. Hur många har du, Anders? Ska vi se. Jag har 3750. Ja, det är samma som jag. Ja, vi har varit med varje gång så. I hit points. Precis. Men Harald, kan man slå sin hit-die då? Ja, just det. Vad är det? En D... Ja. Inte, vänta, det är en... Det är en D10 van. Så det är en D6 plus 4. Ja. Jag ska se. Plus. Och sen plus level. Eller? Nej, plus styrkebonus, eller? Ja, just det. En D6 plus 4 plus... 6. Så en D6 plus 10. Jesus Christ. Lika många som jag har fick han nu. Han fick mer än vad jag har. Jag var uppe i 46 max HP. Oh Jesus Christ. Ja, ja. Nej, men det tar bara längre tid att hela. Det blir ju ett obalans här nu eftersom du har ju spellcaster som inte kan hela dig bättre. De är ju lägre nivå. Tvinga dem att levela upp helt enkelt. Knuffa dem framför dig. Just det. Ja. Då ska vi se hit points. Du kan ju uppdatera det aktuella så den finns där också. Det är får alltså... du en attribute point också? Det får du. Ska bara se vad min HP är för det. Tänker du höja din styrka?
27. Det ska stå 27 av 46 på hitpoints. Höja styrkan. Ja. Han behöver ändå höjden två steg för att få höja sin bonus. Han påverkar inte så att han får inte mer bonus nu då. Men om jag höjer mindet så får jag bara minus ett där, va? Vad har du i mind nu? 7. Ja, det stämmer va? 8 borde ge minus ett. 9 och 8 borde ge minus ett, ja. Då är det kanske bättre att höja mind ett så får jag bara minus två. Minus ett. Ja, minus. Du har minus två nu. Ja, jag har ju mind till 8 så får jag minus ett. Du har alltså lät dig någonting? Undrar vad du har lät dig då? Ska inte bara rusa in saker och ting? Nej. Detta får vad folk säger. Nu ska vi se. Precis, bla bla bla. Sen har du din class skill, det är ju lika med din level. Och sen har du 3, det händer ingenting med de andra skillsen, nej. Så physical skill på 6. Och så får du räkna om din base attack bonus. Jag vet inte vad base attack bonus är. Ska vi se. Fighter. Fighter, ja. Lägg bara på ett. Equals level, okej. Okay. Yep. Så base attack bonus går också upp till 3. Så. Jag var så glad förra gången att jag fick base attack bonus. Ja, precis. Du hade någon helt plötsligt. Jag också. Det är som, wow. I can attack something. Då är det bara weapon som ska ändras också. Man. Min base attack bonus är bara halva min level. Eller? Det är bara weapons attack som ska upp. Sen är allt färdigt. Ja. Jag gör om mina makron här med. Jävla skit att levela upp. Jag tror vi skit, ja, i det helt enkelt. Jag ställer var 20 med en gång så är gjort. Ja, färdigt. Fan, jag har inte uppdaterat den här på länge. Jag har ju en D20 plus 9 nu. Mm. Melee attacks. Jag har en D20 plus 7. Jag hade skrivit av någon konstig anledning. Dumma Magnus. Då ni går där i korridoren så är det helt plötsligt pling bakom er. Så levelar Harald upp. Växer lite. Flashar till lite ljus. Skratta åt er. I have become death-ish. Destroyer of worlds. Det vet vi andra. Vi har redan varit på level 3 innan. initiativ är bara en D20 plus dex eller påverkas icke. Ja, nej, den påverkas icke. Reflex är... what the fuck? Det är level, va? Ja, så de påverkas ju med dina reef. Alltså, det är ju level plus strength bonus för fortitude, reflex level plus dex bonus och will level plus mind bonus. Ja, jag vet att jag inte vill ha. Ska jag mörda er alla medan hjälpa er? Mm. Vad är nästa nivå? 6000, okej. Okay. Det är en bra bit dit då. Okej. Okay. Mm. Good. Ja. Är du nöjd, Harald?
Ja. Eller Basse. Harald Basse. Harald, det är nöjd. Basse är aldrig nöjd. Okej. Oh. Fantastiskt. Ja. Då får ni ha det så bra till nästa gång. Detsamma. Ja. Mm. Ja. Tack för ikväll. Ja. Tack för alla. Ha det. Hej hej. Hej. Bye bye.